Välkomna till vlogg 4. Idag är vi tillbaka på Hörnans kontor och vi sitter och jobbar med våran YouTube-kanal. I fredags innan vi åkte hem så laddade vi upp en introduktionsfilm. Och idag har vi jobbat med bakgrundsbilder och sådär till sidan. Och vi håller på att ladda upp våran första vlogg. Avsnitt 1 i vloggarna. Så det sysslar vi med nu. Och nu finns det lite videos på våran kanal. Och då har vi vlogg 1, vlogg 2 och vlogg 3. Och nu håller vi på att filma vlogg 4. Nu tänkte vi lämna kanalen lite grann och köpa mer grejer. Så vi har något att jobba med. Och ni kanske kommer ihåg drönaren från vlogg 2 som vi pratade om. Nu köper vi den lilla rackaren och lite annat kul som mikrofoner, boomstativ, en riktigt bra green screen, en filmklappa, det måste man ju ha när man gör film. Och lite annat kul. Så nu går vi till kassan, shoppa loss, för det är vi bra på. Nu är jag på väg till våra lokaler i ABF-huset för att släppa in finet som ska hjälpa oss att patcha om de där kontakterna som vi kommer ut på kommunnätet via datorerna. Det ska bli skönt att kunna jobba ordentligt från de lokalerna. Så, nu har killen från finet gått precis och jag har fått lite mer koll på vad som gäller. Vi kan patcha om, eller vi kan, det gör ju de. Ja. Eller hur, Danne? Fast vi kan ju om vi vill. Ja. Fast det kanske inte blir det. Precis, det är så många. Men de fixar det i alla fall, så vi behöver inte dra en massa kablar, så det är skönt. Men däremot så, de här nya datorerna vi kommer köpa får vi inte ansluta till kommunnätverket. Det får vi bara ha den här datorn på då. Så då måste vi fixa en leverantör på det. Så det blir ju en liten kostnad som tillgång kommer, eller liten, det blir en månadskostnad, så det blir ju en del för ett år. Så det är lite tråkigt, det blir ju kostnader som tillkommer hela tiden som vi inte har tänkt på. Så det är tur att vi har shoppat loss den mesta utrustningen i alla fall. Kolla här. Jag har fått en massa möbler. Det var ett stort gäng från AME som bar in allt här och körde, frakta grejer. Det är perfekt att få hjälp av dem. Det här hade vi tagit mig och Danne flera dagar att få gjort. Nu ska vi möblera. Jag hoppas att det blir schysst. Så, nu har Danne och jag möblerat lite. Här i hallen så vart det en liten skön soffa om man kan sitta och ta det lugnt i, som vi pratade om i första vloggen. Här inne hamnar en fin persisk matta på golvet. Här kommer vi hänga lite rekvisita kläder. Lite låsbara skåp. I stora salen här har vi fått lite stolar och bord. Kommer hämta ett större skrivbord som kommer stå här ungefär. Annars är de flesta möblerna på plats. Så nu börjar det likna någonting. I nästa rum här, då har det inte kommit in något. Det ska bli green screen rum, men här står en lite spännande låda. Ska vi se vad det kan finnas i den. Jag höll Danne på att ramla omkull här. Det vore ju synd. Vad kan det vara i den lilla lådan? Jag vet ju vad det är. Eller, jag vet vad det borde vara i alla fall. Hur har de... Spännande. En emballage var det i alla fall. Här ska vi se vad det kan vara. Det här var papper då. En liten kavel av något slag. Lite lerverktyg. Och då alltså en jäkla massa
plastilina lera som är perfekt till leranimationer. Så det här ska vi leka med sen. Det här blir kul. Nu ska vi åka vidare och hämta lite mer möbler. Over and out. Så, nu har vi hämtat de sista skrivborden och sådär. Det här vackra, tjusiga skrivbordet kommer stå i rekvisitarummet. Och det här lite större skrivbordet kommer stå här, men just nu saknar det ben, så det måste vi köpa. Det var allt för den här veckan. Och allt för vlogg nummer 4. Nästa vecka tror jag att det kommer hända en massa spännande saker. Häng på då. Ses i vlogg 5. Morse.